Tjena, tjena! Nu ska vi spela en låt som heter Det var ju synd. Nummer 28 i Pianobus del 1. Jag börjar med höger hand här nu då. Ser ut så här. 3, 4... När jag kommit hit nu, då lyfter jag hela handen och så lägger jag den här. En, två. När jag kommit dit, normalt sett när du har spelat så har du varit där. Men nu hamnar du där och då måste tummen gå ner dit. Det står en etta i noterna, det är tumme. En, två, tre. Två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. När du kommit hit... kommer till sista rad, då lyfter du hela handen och flyttar den så här, så kommer till A här. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Det var höger hand. Basen ser ut så här. Vi börjar med ett lillfinger. En, två, tre, fyra. När du kommer dit nu, då måste du flytta handen så här, så att du hamnar med tumme här. Och det är för att räcka till. En, två, tre, fyra. Och tillbaka här. Två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Här måste du flytta tummen dit. Synt. Men det var det ju inte alls det. Nu ska vi ta och säga att det var ju jättetrevligt. Så nu kommer den låten här. Oj, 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 vilken bas. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två. Nu kommer det här flyttet.